Fokus på talangen. Ja, absolut. Hjärtligt välkomna allihopa till seriepodden nummer 316. Jag som välkomnar er heter Göran Sem, vid min sida Christer Larsson, och vi rekommenderar Uppsalas båda seriebutiker Prisfyndet samt Seriezonen. Over to you, sir. Ska jag berätta om något, tycker du? Det tycker jag. Då ska jag börja berätta om en bok utan bilder. Ja, jag vet. Den heter The Caped Crusade. Det är en bok för vuxna utan bilder. Caped Crusade av Glenn Weldon. Och den handlar, som den kunnige lyssnaren antagligen förstår, om Batman. Batman som figur och som idé och som populärkulturellt fenomen. Check. Batman and the Rise of Nerd Culture är undertiteln. Mm. Den dedikeras Bill Finger, vilket man ju kan tycka är rättvist. Och går igenom... Du fick inte pengarna, men du fick i alla fall en dedikation. Precis. Du har inget att klaga på. Recognition, för fan. förlåt. Exposure, säger man. Ja, precis. Ja. Har jag berättat om den, eller har du sett den? Tecknaren eller konstnären som får, ja, du får visserligen inget betalt, men du får en massa exposure. Ja. Och sen så kommer han till korvstånd, korvgubb på stan, och säger, ja, kan jag betala med exposure? Fuck no! Ja, jag undrar om det inte är en annan bok jag har här där tecknaren erbjuds göra något för exposure. Han säger, you die from exposure. Det är rätt fyndigt, tycker jag. Bill Finger dog väl inte av exposure direkt. Nej. Om man säger så, för han fick ju inte ens se när han var aktiv. Men nu är han med på credits, har jag för mig. Så. Det är han väl, både han och Jerry Robinson brukar vara med, va? Ja. Mm. Den här boken går igenom Batmans historia. Från början med Bob Kane, som ju trots allt då var ju början, även om han inte var den som bidrog mest till figuren som vi känner honom idag. Nej, och inte ens när han signerade var han den som bidrog mest, i varje fall på senare år. Nej, exakt, precis. Fram till jag tror boken är från 2018, om jag kommer ihåg rätt. Mm. Och den går väl i stort sett fram tills dess. Det här är inte en väldigt djuplodande bok, 2016 är den från. Check. Men den är otroligt rappt skriven och innehåller väldigt mycket information. Så jag tänkte att jag skulle bara prata om lite höjdpunkter. Ja, jag kommer kanske att gäspa lite, men det beror på att jag är jättetrött. Det gör ingenting, klockan är mycket. Och 17:30. Vi hade kunnat liksom... Vi lägger oss samtidigt. Precis. Som Joe. Ja, exakt. Så den är inte särskilt djuplåda, men den ger mycket information. All information är inte klockren. Ibland så blir det lite fel. Men det är okej, tycker jag. Jag tänker inte bry mig om att sitta och plocka saker där jag har blivit fel i den här boken. Ett råd till alla er tittare. Speciellt vissa. Ni vet vilka ni är. Exakt. Om ni vill, om ni känner för ett sällskapsspel här, så hitta felen i The Caped Crusade. Jag tänkte närmast inte hitta fel på det när vi säger fel. Ja, det går bra också. Kör hårt. Va? Det har inte jag något mot. Det är ju bara bra det. Du är illojal. Herre, du milde. Ett av de roligaste avsnitten var... det som handlar om tv-serien med Adam West och Burt Ward. Mm. Det är väldigt skojigt faktiskt, för att den ökade ju seriens popularitet väldigt mycket under en kort period. Mm. Men var ju också kontroversiell, minst sagt, bland fansen. Riktiga... Man skämdes ju på DC för att Batman var så dålig att den kunde hånas på det viset. Precis. Chuck Dixon berättar om hur han slog ner en klasskamrat som gillar serien. som gillar tv-serien. Som gillar tv-serien. Ja, förlåt, tv-serien. Ja. Precis. Jag är inte förvånad över att Chuck Dixon reagerade så. Nej, han, det är ju i linje med hur han framstår i övrigt. Ja, precis. Men ändå en lite rolig historia. Ja. Och
ganska ingående berätta om historien om tv-serien. Och det är faktiskt oväntat roligt att läsa om. Mm. För det kunde inte jag så mycket om. Jag har ju sett serien, inte vartenda avsnitt, men tillräckligt mycket för att... Jag såg den när jag var jätteliten, tror jag. Men, berättar han om hur Burt Ward... upptäcktes och senare behandlades i... Vad tänker du på då? Dels så var han väl karate... Det berättar han inte om. För mig att han, tränade karate och var ganska duktig. Ja, ja. Det kan vara en internetmyt, men det, som jag minns det. Ja. Och så han berättat någon episod... Eftersom han var atletisk så fick han göra sina grejer själv. Ja, ja. Och det var något där Batman och Robin skulle köra i Batmobilen genom en vägg. Mm. Och för att inte Burt skulle bli skadad så hade han ju en stuntman. Mm. Men, vänta nu. Burt Ward och vad heter Robin? Adam West och Burt Ward. Adam West, just det. Adam West, laddlappen, hade ju en stuntman. Men... Burt skulle liksom sitta. Ja, och du sätter det där, Burt. Men vad då? Har inte jag någonstans? Men... Jo, han sitter där borta. Vilket jag tycker är jätteroligt. Ja, ja. Det är mycket som är roligt med den tv-serien. För det är ju ett antal tveksamma beslut runt den serien. Både estetiska och andra. Du menar att serien är dålig? TV-serien. Ja, jag menar att den är dålig. Och också, den var ju, den är gjord, det var meningen att den skulle vara kamp. Ja. Det var inte av misstag. Nej. Några har sagt att det var misstag senare, försökt komma runt det. Men, yeah, right. Men, try the other one. Ja, precis. Men så är det inte. Mm. En rolig grej är att när de skulle utveckla en tv-serie kring en känd seriefigur, så var Batman 3 på listan. Okay. Superman och Dick Tracy var före, men de valde Batman. Superman var upptagen och möjligen Dick Tracy också, jag kommer ihåg. Men de valde Batman. Och Adam West och Burt Ward blev utsedda till The Dynamic Duo. Mm. Men just reaktionerna på det är roligt, och i slutet på kapitlet om tv-serien så är lite grann av en utvärdering av effekterna och vad som hände då liksom 1967 eller vad det var, när serien slutade, så såg ju Julius Schwartz att läget var inte bra, för nu sålde Spider-Man mer än Batman. Mm-hmm. Så något måste göras. Mm. Och det de gjorde då, det var att de gjorde sig av med Robin. Ja, just det. Och sen kommer ju Danny O'Neill och Neil Adams och skapar en helt ny Batman. Mm. Två saker där. Mm. Jag tycker ju att Frank Robbins har en ofta bortglömd roll i det här nyskapandet av Batman tillsammans med Neil Adams. Han är inte bortglömd här. Okej, utmärkt. Är med här. Och några andra tecknare, jag minns inte, ja, det är väl Irv Novick jag tänker på, inte Bob Brown. Irv Novick är ofta förbisedd, tycker jag, när man pratar om Batman. Han gjorde jättemycket för den Batman som jag läste när jag var barn på 70-talet. För att formge den så var ju han jätteviktig. Ja. Serien och figurerna. Ja, den här långa, lite slanka Batman istället för steroidmonstret som... Precis. Och Robin, eller vad säger Robin, Joker... som jag tänker på honom. Ja. Det första jag tänker på är fortfarande tecknat av Irv Novick. Ja, ännu längre. Och, Med smalben som var längre än armarna. Ja. Jag tänkte när du pratade om tv-serien så att var Catwoman var ju Julie Newmar, har jag för mig, som var jättefin. Ja. Herre du milde, vilken snygg människa. Men var inte Eartha Kitt? Jo. Det var ju ett problem med sen var ju att det var svårt att få tillbaka samma skådespelare. Så Eartha Kitt ersatte Julie Newmar. Så var det. Mm. Och det var ju andra grejer också. Det är ju en känd historia här att de inte fick Cesar Romero raka bort mustaschen för Jokern, så de sminkade över den helt enkelt. Ja. Och det syns ju hur tydligt som helst.
nackdelen med den här camp och liksom glimten i ögat approachen de valde, det var ju att till slut så var det lite everything goes. Ja. ja. Det är också att efter ett tag så är det bara stick. Ja. Det är inte längre... Det är ju någonting som Marvel-filmerna brottas med nu. Nej. Tycker jag. Att ja. Hitta ett tillräckligt bra drama med tillräckligt bra skämt och att hålla tempot uppe. Och det lyckas de inte alls lika bra med. Jag har sett om en bunt med en kompis. Mm. Och Avengers-filmerna och... Ja, även Doctor Strange. Och nu ska vi se första Spider-Man, Iron Man 3, också första Avengers, den som slutar med att alla dör. Mm. Och sen ska jag säga, eftersom hon inte känner till något mer, ja, det var det. Mm. Jag är en ond människa, jag vidgår det. Men, det var ja. Men det är kvalitetsskillnad på den allmänna nivån. Och de bästa... Ja, just det. Captain America 2 och 3. Mm. Winter Soldier och Civil War. Ja. Är så jäkla bra att det krävdes Infinity War för att överträffa dem. Ja. Men även Guardians of the Galaxy. Ja, absolut. Alltså, ja. Mm. Så... Jag vet inte om de kan få till en ny start. Du hade ju sett Marvels. Ja, jag gillar Marvels. Ja. Jag gillar den. Det är så, alltså, de är ju lättviktigare än de andra så. Mm. Men den går inte åt camp. Den gör inte den resan liksom. Utan den gör något annat. Den blir lättviktigare. Den blir roligare, lite fartigare sådär på ett sätt. Ja. Men för om jag tänker på just det där stick. Spider-Man 3 blir ju för mig då typexemplet på hur det går fel. Mm. När man har vad som kunde ha varit ett jättestarkt drama. Och så vattnar man ur det med den här töntiga humorn med Doctor Strange som inte funkar alls. Men det var ju delvis skådespelarens fel. För... Det är det ju verkligen. Men samtidigt, regissören måste ju märka det och liksom hitta på någonting annat då. Ja. Plus att man tar en sån lättviktig flykt undan problem... Så att, ja, jag kan fixa det här, men då glömmer dina vänner bort dig också. Mm. Just det. Mm. Och liksom tar död på dramat genom att ta för mycket genvägar. Ja. Och det gör man inte i, absolut inte i Infinity War. Nej. Och absolut inte heller i Civil War och Winter Soldier. Alltså, nej, precis. Den här Spider-Man-filmen som inte funkar. Man kunde ju tyckt liksom att de skulle ha lärt sig någonting av Sam Raimis tredje Spider-Man-film. Men de gör ju lite grann samma fel där. Att de vräker på med figurer och innehåll. Mm. Så att det nästan kväver sig själv lite grann också. Ja, det kunde ha funkat mycket bättre om man hade utforskat dramat där. Precis. Och de hade ju en sån gift wrapped med två tidigare Spider-Man-skådisar. Och det är där filmen lyfter, men sen ramlar den ner igen. Och det är ju så sorgligt. Ja. Jag tänkte på det också när jag såg om Black Panther. Och den håller inte för att se om lika många gånger som de andra. Nej, nej. Jag har bara sett om den en gång, tror jag. Det duger. Ja. Ja. Men ta en paus innan du ser om den igen. Ja. Ursäkta att jag lade mig i. De pratar ju om film i den här också såklart. Okay, om Tim Burton till exempel. Ja. Och jag får ju känsla av att han håller med mig, eller jag vet att han håller med mig, att Tim Burtons andra film är bättre än Tim Burtons första film om Ledlappen. Mm. Batman. Mm. Det är lite intressant, för
där har vi ju Tim Burtons karriär utvecklas ju mellan de här två filmerna. Han går från att vara en nyetablerad regissör till att vara en stjärnregissör mellan de två filmerna. Mm. Och få mer att säga till om. Och ja, få göra en liksom mer renodlad film. Mm. Som många unga regissörer så fick han ju slåss med allt från producenter till stjärnor och sådana grejer. I första filmen. Och där, det tycker jag var roligt, för att jag har alltid tyckt det, att andra filmen var en avgjort bättre film. Första filmen har lite av det här camp ja. Med Jack Nicholson hamming ja. It up. Precis, exakt. Och Jokern som ja, tönt ja. Bitvis. Han är ju ond på riktigt, visade sig. Ja, det är han. Men när han dyker upp och kör sitt disco till Prince. Mm. Ja. Och han skriver om den passagen särskilt. Och också att han är, nu ska vi se, jag tappar bort funderingen här. Är det Jokern och Jack Nicholson? Nej, ja, men han hade, i den här boken så skriver han också om det som alltid irriterar mig, att de gör Jokern till den person som mördar Batmans föräldrar, va? Ah, och då, det mindes jag inte ens. Jo, nej, det gör de. Och han formulerar rätt bra, just att genom att göra det så skapar man ju liksom en feedback loop bara. Och, men också liksom att ja, nu när det är klart, borde inte problemet vara löst då liksom. Mm. Eftersom det är hämnd som driver honom, han tycker på att du vet, så här, det, ja, den blir lite korkad. Andra filmen har inte de problemen. Mm. Det slår mig nu när jag tänker på Batman-filmerna, även de bättre av dem. Mm. När jag jämför med de bättre Batman-historierna så faller filmerna, de fallerar någonting så grovt. Men, men om jag tittar på de bästa Marvel-filmerna har inte alls den känslan. Nej. Shang-Chi, absolut. Det här, herre du milde, så mycket sämre än serierna. Och en del andra också. De är en av de bästa serierna. Ja, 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 ja. Men liksom Top 10 Marvel-filmer, de står sig väldigt, väldigt bra även mot de allra bästa serierna. Mm, mm. Vilken tycker du är den bästa Batman-filmen? Du måste välja den. Jag gillade ju första Nolan-filmen därför att Batman faktiskt kunde slåss. Mm. Men Nolans filmer chanserade därefter. Ja. Så det är frågan om det, den jag gillar bäst är sannolikt den med Michelle Pfeiffer som Catwoman. Ja, Tim Burtons andra film. Jag skulle säga att det är den bästa. För att inte ja, bara för Michelle Pfeiffer. Nej, men till viss del. Därför att den och Nolans första har jag liksom, ja, lite grann och samma nivå i uppskattning, men så kommer Michelle Pfeiffer och är så förödande attraktiv som stackars Selina Kyle. Ja. När hon är hon spelar gör en jätterolig dubbelroll i den filmen och gör det jättebra. Och gör, får den här liksom förändringen. Jag tycker hon inte är lika sexig i lack och läder, men som Selina Kyle privat så är hon så jättevacker. Ja. Mm. Och Danny DeVito är också jättebra. Ja. Han spelar en grotesk skurk som på sätt och vis liksom hör hemma i tv-serien, men som är läskig och äcklig på ett sätt som inte... DeVito är ju en riktig skådis. Ja, och i den filmen inte minst. Mm. Och Michael Keaton är ju faktiskt också en riktig skådis, även om han inte riktigt får visa det som Batman. Han spelar ju under i de där filmerna lite. Ja. Alltså motsatsen till att spela över. Det är ju en Michael Keaton som spelade ut i samma utsträckning som i första Spider-Man-filmen. Ja, han spelade Vulture. Ja. Det då hade de där filmerna setts om betydligt oftare på min tv, kan jag säga. Fast jag gillar den här nedtonade Batman och lite oroande figuren som han blir. När han är
åtkomlig på något vis som Bruce Wayne också. Ja, jag kan köpa det. Men om han hade lagt till den här intensiteten och speciellt den här hotfullheten i scenen i köket när Peter plockar upp hans dotter. Ja, där är han ju jättebra. Ja, nej, men det, jag håller med om det. Det är den filmen som är bäst, tycker jag. Jag är inte superförtjust i Nolans film. Några aspekter av den tycker jag om. Jag tycker om Catwoman i tredje filmen, tycker jag om. Ja. Hon är en rolig figur. Ja. Just det att de har gjort henne till någon sorts lite förvirrad klasskrigare. Det är ganska roligt faktiskt. Mm. Jag gillar faktiskt skarpt det här moraliska dilemmat mellan de olika fartygen med bomber ombord. Mm. Ja. Men vägen han tar dit är ju liksom så dålig. Ja. Så orimlig och icke-trovärdig. Så att, och det är lite grann som Tarantino som alltid ska ha någon matscen med väldigt mycket hot och underliggande. Fine, de är bra. Men sen liksom vägen dit är ofta... Den här boken pratar också om Frank Miller och Alan Moore såklart. Mm. Och där klarar sig Frank Miller mycket bättre än Alan Moore. Mm. Och det tycker jag är rätt. Ja. Jag tycker Frank Millers bästa Batman-serie är avgjort bättre än Alan Moores The Killing Joke. Mm. Som jag tycker mest är snygg. Ja, jag tycker inte det är en dålig historia. Nej. Problemet är när han försöker göra den till någonting mer än den är. Alltså det här moraliska dilemmat i den är inte rätt. Det rättfärdigar inte det brott man begår mot Barbara. Och Jim Gordon. Ja. Och alltså också. Det fräskas på med för mycket på för få sidor. Ja. Det här är ju inte en graphic novel egentligen, nej, utan det är ett lite tjockare Batman-nummer. Ja. Visst. Som tydligen tog en oändlig tid att få klar, för att Brian Bolland behövde typ 3 år eller något på och teckna den. Mm. Vilket ju är roligt. Det är han som har sagt om Watchmen att det hade varit en bättre tecknad serie om han hade gjort den, men den hade inte varit klar. Nej. Det är ju bra självinsikt där. Ja, det är sant, men samtidigt så är det en väldigt vältecknad serie ändå. Jag tycker att den är inte lika snygg som hans, jag skulle inte säga att den är sämre tecknad. Dave Gibbons är ju fantastisk när han är som bäst. Ja. Och där är han ju som bäst. Ja. Frank Miller däremot klarar sig bra, och särskilt Dark Knight Returns första serien. Mm. Som ju är en klassiker, och han pratar om den rätt väl i kontexten. Danny O'Neill först och Neil Adams formulerar om hela problematiken lite grann kring Batman, och Steve Englehart och Marshall Rogers följer upp på det och jobbar vidare med det. Och sen så tappar den riktningen lite grann, och där har Frank Miller en möjlighet att ta ett initiativ. Mm. Och ges den möjligheten efter Crisis. Mm. Och det var rätt intressant att få den linjen på det viset som han lägger fram den. Mm. Tydligen hade Frank Miller och Steve Gerber ett antal projekt på förslag som inte blev av. Så de hade Wonder Woman, Batman och Superman hade de förslag för. Som skulle vara samarbeten i olika grad. Men Batman skulle Frank Miller göra själv, precis som det blev. Mm. Och en av de andra, jag kommer inte ihåg nu vilken, skulle de göra tillsammans. Gerber skulle skriva och Miller skulle teckna. Jag är jätteledsen att det inte blev av. Det hade ju varit något. Men det var DC som tog för lång tid på sig och
Gerber hade inte det tålamod som krävdes för att vara med igen. Han dog sig ur helt enkelt. Innan det blev men något. Steve. Ja, det är classic Steve kan man säga lite grann, eller hur? Konstnärstemperamentet got the better of him. Han borde ha tagit lite knark och blivit mellow. Han borde ha gjort det. Det finns ju den där roliga historien om... jag vet inte om den är sann, men det är han själv som har berättat den. Om hur Dr. Bong kom till. Mm. Det var tydligen han och Gene Simmons i Kiss. Mm. Och jag hoppas jag berättar det rätt nu. Jag berättar ju hur jag har inte förberett det. Mm. Som skulle signera böcker tillsammans. Kiss, Kiss, han skrev ju Kiss precis, som exakt. Tecknades av, var det Colan eller... Det var någon av de där stora Marvel-tecknarna. Jag har lite grann förträngt dem här. Det skulle mycket väl kunna vara Colan. Mm. Det skulle ju passa rent visuellt. Ja. Och hur som helst så var det någon som frågade om de ville hänga med på en bong. Mm. Och enligt Steve Gerber då, så visste varken han eller Gene Simmons vad det var för någonting. För båda de var... Straight edge. Ja, ja, precis. Och därifrån kom Dr. Bong. Jag är inte helt säker på om jag tror på den. Men det är en rolig historia. Mm-hmm. Ja, hur som helst. Nu har jag pratat länge om The Caped Crusade av Glenn Weldon. Det är en utmärkt, mycket, mycket läsvärd och läsbar bok om Batman. Jag har ett klagomål. Det är att han gör det otroligt svårt för läsaren att hitta varifrån... citaten kommer. Han skriver vem som har sagt det. Mm. Men det finns ingen riktig notapparat i den här. Och det tycker jag är ett problem när man har så här mycket citat som han har. Mm. Jag är tyvärr så nördig så att de flesta har jag kunnat spåra av mig själv. Men det hjälper inte. Alltså du hjälper inte poddens image med... Nej, jag vet. Jag vet. Jag skulle inte ha berättat det. Men jättebra bok. Men det behöver inte vara hans, jag ska säga det. Det behöver inte vara hans beslut heller. Mm. Det är ofta så. Det är Simon Schuster som har givit ut den här. Vill de ge ut den som en populär översikt, då är det ofta så att förlaget behandlar notapparater och sånt där på ett ganska dåligt sätt. För att de tror att vanliga läsare inte har... Att det är dåligt på något vis för vanliga läsare. Vanliga läsare störs lite grann av fotnoter under. Och det kostar ju att trycka extra sidor om man har notapparater i slutet. Ja. Men i alla fall, och du är inte en vanlig läsare. Nej, det är jag inte. Men jag tror inte heller att den vanliga läsaren har svårt att läsa. Mm. Ja, bidrar det här sitt med. Jag har slagit upp vilka som gjorde Kiss. Mm. Och det är Original Story by Steve Gerber. Jag tror inte skämtet är uppenbart, men vanliga läsaren har inte svårt att läsa. Nej, så. Okej, Original Story av... Det var uppenbart för mig. Jag hoppas det är uppenbart för tittarna också. Du brast inte ut i gapskratt, så jag trodde inte du förstod skämtet. Jo, men, jag förstod. Original Story... Jag fattar bara, men jag gillar inte. Steve Gerber och tecknades av Alan Weiss, John Buscema, Rich Buckler, Sal Buscema och Al Milgrom. Yep. Så Colan var inte involverad. Däremot så ritade han ju Kiss i Howard the Duck. Så var det. Just de kom precis. Som demoner ur dök upp där, en flickas. Precis, just det. Mm. Och andra Kiss från Marvel Super Special var av Alan Weiss, Ralph Macchio, Romita Jr. och Tony DeZuniga. 1978 var tidigt i Romita Juniors karriär. Tidigt i Ralph Macchios karriär också. Ja. Undrar om han sög lika mycket då. Var långt innan Karate Kid. Nu, ja. Jag skrattar visserligen lite sarkastiskt, men jag skrattar högt i alla fall. Men du är så kamratig. Ska vi gå vidare till någon av dina böcker då? Det är så jävla bra. Jag har läst Captain Marvel av Kelly Thompson. Och jag har också läst. Ja, och du sa åt mig att jag skulle läsa den.
Så gjorde du det. Ja, så gjorde jag det. För jag, olikt somliga, vars namn inte ska nämnas här, men som jag kan peka på, lyder när jag blir tillsagd någonting. Och det är de sju, det är de 11 första numren av hennes egen serietidning i Kelly Thompsons version. Ja. Och du tyckte den var jättebra. Ja, jag tyckte den var bra. Ja. Ja. Jag tycker den är okej. Jag blev entusiastisk av den för jag hade väntat mig mindre. Ah. Jag hade ju väntat mig mer. Så för att jag tyckte den var bra. Ja. Och för att det var Kelly Thompson som vi båda har enats om tidigare var, ja, var bra. Ja. Mm. Och alltså den är ju inte dålig. Jag tycker den börjar bra. Ja, det är slagsmål med monster. Originell monsterfight. Ja. Hon och, vad är det, Madame Web eller Spider-Girl? Spider-Woman. Spider-Woman. Det är Jessica Drew, just det. För hon är nämligen med i en tidigare utgåva som jag läste sen. Det, som är skriven av Kelly Sue McConnick. Mm. Är det verkligen Kelly Sue? Det är mycket Kelly här. Ja. Det visste jag. Du vann den här ronden. Den här är vi bortglömt nu. Och det är lite ironisk banter mellan Spider-Woman och Carol. Mm. Och mellan Carol och Avengers, kanske främst då Captain America. Så är som sagt inte dåligt. Plus också för att dra fram Machismo från gamla Fantastic Four. Just det. Vill jag faktiskt säga. Och han har kidnappat en massa kvinnor. Ja. Till någon annan dimension i tunnelbanan eller whatever. Där tiden rör sig annorlunda. Ja. Och där Carol får liksom huvudansvaret för att leda styrkorna och planera angreppet och det går inte toppen. Och här tappar hon mig för det här drar ut för länge på tiden. Aha. Och det blir lite för mycket nu tjejer ska vi. Mm. Och det är inget fel i sig, men och här kanske jag blir outad som machismo själv. Men för mig, när de här kvinnliga serieskaparna kliver fram och man pratar om att nu kommer ett annat anslag och dylikt. Mm. Och så blir det inte så himla originellt. Stora skillnaden är att de skriver kvinnliga figurer. Mm. Fast de lika gärna kan skriva manliga. Jag menar, Kelly Thompson har ju bevisat att de kan skriva Batman väldigt bra. Mm. Så det återkommer liksom klichéer som man ser i manligt skrivna, ja, lite mer tradiga serier. Mm. Som, okej, okay, jag menar, de funkar ju. Det finns en i Captain Marvel av McConnick. DeConnick. Jag är tvungen att korrigera. Tack. Mm. Så lite. Tack. Så lite. Mm, för mycket ändå. Anytime. I know. Där hon hamnar med en bunt kvinnliga piloter i andra världskriget och slåss mot Kree-teknologi. Och får jag skjuta in vad fin färgläggning då? Det får du göra, men jag tycker att det är inte färgläggning. Det är liksom the art, om jag inte missminner mig. Och jag är inte själv jättenöjd med den här, men det beror på att figurteckningen är svag. Mm. Det är en målare som har gjort det, men en målare som inte har lika bra på strukturen. Om du ser de här ansiktena, det är liksom nej. Mm. Men i alla fall, ledaren för den här gruppen piloter, hon är lite missnöjd med att hon har inte tänkt på en sak. Captain Marvel har kommit på var de är genom att titta på stjärnorna och hon liksom, ah, you use the stars to figure out our location. Clever. Why didn't I think of that? You're busy trying to keep your squadron alive.
A. Sant. B. Inte en dålig replik. C. Problemet är att den har använts om och om, om igen. Jag kan liksom se Wolverine framför mig säger det till någon. Och där funkar visst. Det bättre för Wolverine är redan i sig en ganska klyschig figur. Det är det. Mm. Så att han svänger sig med de här klyschorna. Okej. Okay. Speciellt om det är Chris Claremont som skriver så här. Geföndenes fräset. Men om man liksom tar in en kvinnlig författare för att hon ska göra någonting annorlunda så är det liksom samma sak. Och jag kommer tillbaka här till Marvel-filmerna därför att det som bär så många av dem är dialogen. Mm. Att den är så befriande fri från klyschor. Så rapp och rolig. Mm. Till och med det mest klyschiga från de bästa filmerna som jag kommer att tänka på är min det är en klisché att jag tar upp det. Captain America i hisscenen med hydraagenterna förklädda till innan vi börjar nu, är det någon som vill kliva av? Exakt. Och det är liksom en väldigt det är en ganska klyschig tough guy replik men den sitter som en kniv i en drängrygg. Chris Evans. Och timing. Men en sak du sa, jag vill gå backtrack lite. Jag tar gärna mothugg. Nej, det är ingen mothugg. Mothugg, Nej, det är inte heller. Utan mothugg, det är en sak jag funderar på det här med det du sa, om jag inte misstolkar, var att vi har ett gäng kvinnliga författare på Marvels och DC som får kliva fram och göra saker. Men det de framförallt får göra, det är att skriva kvinnliga figurer. Och det där har ju Christopher Priest pratat ganska mycket om som svart författare. Att det visade sig att han mest fick skriva svarta figurer. Nu gjorde han ju det i några fall väldigt, väldigt, väldigt bra. Mm. Men man förstår ju frustrationen lite grann hos honom. Samtidigt så finns det ju ett annat problem där. Vita som skriver svarta figurer och som liksom när han kom in så började det ju också tyckas att det var inte riktigt rätt. Vilket är skillnad när Luke Cage skrevs av vita författare och George Pérez och någon annan fick titta över dialogen så att det inte blev jag kommer inte ihåg vilken seriegrupp på Facebook jag läste det, men det var någon som påpekade, det är ju lite roligt. Det är å ena sidan, å andra sidan så kan man ju konstatera att Don McGregor skrev Black Panther bara något år senare och gjorde ju det på ett alldeles utmärkt sätt. Jag tror att de här pojkarna kom in senare efter hans när sådana som Joe Duffy skrev. Allra första där tror jag inte någon svart var involverad. Nej, förlåt. Ja, just det, precis. Ja, jag tänkte nu på Christmas! Allra tidigast. George Tuska, men jag kommer inte ihåg vem som skrev. Nej, jag kommer inte ihåg. Och det spelar kanske inte så stor roll. Jag tror, undrar om det inte kan ha varit han som senare startade Ground Level Comics. Mm-hmm. Inte Underground. Tony Isabella. Kan det ha varit? Jo, men han var nog inblandad på det. Oavsett vilket, jag kommer att sluta sen. Jag tyckte att det var bara en intressant parallell. Ja. Det, just det. Men en som, och jag är inte nöjd med teckningarna alltid här. Den börjar fint bra. Och blir gradvis sämre. Ja, här nummer 6, 5, nummer 6 så slåss man mot Enchantress. Och hennes zombier. Ja. Och det är inte bra tecknat. Nej. Det är det inte. Men det här är faktiskt, tycker jag, den kanske intressantaste historien ändå. Med Doctor Strange. Ja.
och Black Widow. Ja, jag tycker första historien är den roligaste, men det är en väldigt rolig historia här med Doctor Strange. Därför att Enchantress byter ut deras sinnen och kroppar, Cap och Carol. Doctor Strange och Carol. Ja, förlåt. Chris Evans är alltid, alltid i mina tankar. Precis. Men, det är inte lätt. Som sagt, Doctor Strange och Captain Marvel. Det finns ju ett antal olika. Det gör det, alltså, absolut. Ja. Benämningar på henne. Men Captain Marvel. Hon har då hans magiska krafter, men inte hans förmåga att säga på rätt sätt och inte att få till fingrarna på rätt sätt och inte heller tålamod. Och han är lite dryg och men precis. Det är lite roligt i sig. Här är för övrigt en ohyggligt ful Doctor Strange. Ja, alltså teckningarna i det avsnittet funkar inte särskilt bra faktiskt. Nej, det är dessutom en otroligt ful Carol Danvers bredvid. Ja, det är jämställt. Jo, nej, men det, och det är det här irriterande som viss manga-influerad teknisk stil har, där ingen ser riktigt vuxen ut. Liksom. Mm. Och det här uppslaget, om vi ska vara sådana, är ju bedrövligt. Ja, men det är ju på riktigt. Ja, det är det. Men det är välskrivet. Ja. Kanske lite överspel i konflikten dem emellan, men roligt. Ja. Och vad som var jätteintressant var när Carol, men herregud, jätteont i fingrarna. Ska det vara så? Har du så här ont hela tiden? Ja, ja, man vänjer sig. Ja, precis. Det är liksom man gör det. Och det är snyggt. Ja. Det tycker jag. Det är uppskattade jag skarpt. Sen finns det också en inte så dålig. Det är bra tecknat sen igen. Mm. Vad är han heter? Eller hon? Det var faktiskt inte många. Carmen Carnero. Ja, precis. Och Carmen tror jag är ett kvinnonamn. Men det kan ju vara ett mansnamn. Men jag tror det är ett kvinnonamn. Och det är faktiskt snyggt. Den här närbilden på Carol eller på hennes fiende är jättebra. Lite invecklad story, men det är en traditionell Marvel story hur hon gradvis blir svagare på grund av någon annans manipulationer. Yep. Och det är okej. Okay. Yep. Det är bara inte så där liksom wow. Nej. Och så blir jag förbannad på att hon har fått ett implantat av något slag som tar hennes kraft och ger det till en annan Kree-aktig typ. Och hon löser det genom att slita ut sitt implantat. Mm. Tills allra sista striden där hon håller på att förlora. Och till slut kommer på att ja, men jag kan ju ta hennes implantat. Mm. Och hur kan det ta 3-4 nummer att komma fram till? Herregud. Hon är inte så smart. Nej, hon är verkligen. Nej, nej. Du vet, piloter. Mm. Jaktpiloter. Jokes. Och sen slutligen Captain Marvel The End. Där hon kommer till en värld som där solen slocknat i stort sett. Mm. Och hjältarnas ättlingar håller livet uppe på folk. Med konstlade medel skapar de en solmotsvarighet. Mm. Men det kan ju inte hålla i längden. Nej. Och Carol kommer på ett sätt att få fart på solen igen. Men det innebär att hon offrar sig. Mm. Och du gillade inte den här. Jag gillar den fram tills det här att hon offrar sig. Mm. It's a good death. Mm. Jävla skitsnack, säger jag. Mm. Jag blir så trött på okej att folk offrar sig. Men att liksom göra det till så här nirvana. Och där är ju en liten vink igen till Dark Knight Returns. Där Batman säger att this would be a good death. Ja. Men väljer att inte göra det. Ja. Det är bättre att leva. Ja. Och eftersom jag redan har dragit in den här så
Den är inte dåligt skriven, den är helt okej skriven. Hon är ju en bra författare, Kelsey DeConnick. Och det finns en hel del som är bra i den. Men den lyfter aldrig riktigt för mig. Och det finns ett bra... Hon har en gammal vän som har cancer och genomgår för behandling för det. Som hon hälsar på och liksom tar hand om. Och som är väldigt vass och avvisande. Mm. Sannolikt av rädsla. Men... Dödsångest, den kryper sig på. Ja, sarkastisk och spydig. Men Carol ger henne kraft och tar hand om henne. Och det är bra. Mm. Och när hon är borta, då får Jessica Drew hoppa in. Och Tracy är inte lika förtjust i henne, så det blir lite bitskare där. Det är roligt. Ja, ja. Det är mycket av dialogen som funkar här. Ja. Finns också en intressant subplott om hennes idol. Den kvinnliga flygvapenpiloten som har varit hennes förebild och som hon får ärva ett plan efter. Och vi går tillbaka och ser hur hon blev pilot genom att hon hade... Hon och andra kvinnliga piloter är jättesura för att de inte får bli astronauter. Mm. För de har inte gett piloterfarenhet och det måste man ha. Ja, hur ska vi kunna få det när vi är förbjudna att få vara med på jet? Mm. Och hon lyckas göra en deal med chefen för att komma in i flygvapnet. Eller komma in, att de får komma in i det där programmet. Terry Dodson har gjort omslag. Det blir ju så himla snyggt. Ja, bilden på motsatt sida där såg inte alls lika snygg ut. Nej! Och det här är ändå en... Den kanske bästa tecknaren i den här volymen skulle jag säga. Det blir ännu sämre sen. Ojämnt tecknat helt enkelt. Ja, det är flera olika och... Egentligen ingen som jag är jätteförtjust i. Nej. Vilket är ett problem. Det sänker. Ja. Jo, det är ett visuellt medium. Bilderna är viktiga. Ja. Och här är den här tecknaren en duktig målare men som sagt inte bra på att teckna. Och inte heller jättebra på att berätta. Och det är ett problem. När jag får jobba för att tolka. Då får jag mindre energi kvar att njuta av dialogen. Jag lägger mindre tid på dialogen också för jag vill framåt. Ja. Så ja, det står jag för. Ja, men det där, alltså det är ju, jag tycker när man läser serier att effektiva serieberättare, jag brukar tjata om Selby Sima som är en sån. Ja. Där det är otroligt klart att läsa. Det är inte en dålig grej. Liksom. Nej. Tvärtom, det visar på rätt avsevärd hantverksskicklighet. Ja. Här har vi hon och Monica Rambeau, före detta Captain Marvel. Ja. De har en väldigt rolig dialog i början. Hon kommer ut för att hjälpa henne med någonting som hon vill undersöka. Monica kan inte dyka ner i vattnet och använda sina superkrafter. Hon är ju elektricitet. Ish. Så det kan bli problem. Kortis. Ja. Och det flyger lite spydigheter fram och tillbaka om snodda namn. Och att någon googlar sig själv. Och därmed upptäcker att någon har snott hennes namn. Just det. Tänk om jag skulle skvallra till Iron, till Tony om det. Inget till någon annan, men till Tony. Om du säger det till Tony så får ju alla höra det. Ja, så är det. Be om ursäkt för att du snodde namnet. Jag ber om ursäkt. Ja, okej. Truce. Men i alla fall. Monica blir... De slåss mot en jätterobot. Gjord av flygplan och båtar som har kraschat och sjunkit.
i det där området. Utifrån någon som Avengers slogs mot, som skapade robotar. Som kunde skapa om sig själva. Och alla förstördes inte. Några hamnade där och var trasiga men har gradvis lagat sig själva. Vilket är en jätterolig och bra look back. Mm. Här blir får Monica sig en smäll som far ner i vattnet. Eller hon blir nedslängd i vattnet. Och så ser hon vrakdelar. Och så ser hon, vad ser hon här? Vad är det här? Ser du vad det är? Nej. Jag tror du föreställer robotens fot. Och jag såg inte heller hennes. Och jag liksom, vad fan är det här? Vad? Mm. Och sen... sägs det inte vad det är ut. Men man ser att hon svävar i vattnet vid någonting som antagligen är robotens fot. Mm. Och det stör mig, för det är dåligt berättat. Det hade ju varit sånt som hade varit viktigt att berätta bra. Ja. Sen har man en person som har en tecknare som har en väldigt egen stil där liksom... Väldigt egen stil, men som också påminner rätt mycket om Chris Pagano. Det stämmer ju faktiskt, men här är... Om du tittar på Iron... Ja, jag ser, ja. Mm. Proportionerna är inte Nej. Vad de borde vara. Nej, det är de inte. Han... Jag kan inte tro att Chris skulle... Nej, han hade inte gjort så. Så... Det är okej stories. Det är ofta bra välskrivna välskrivna repliker. Men det blir inget special. Nej. Så jag kan inte rekommendera den här, men det är lite roligt att de använder den här bilden som man förknippar med Rosie the Riveter och andra världskriget. Snygg framsida. Ja, men egentligen så är det inte det, utan den bild som den här tar ifrån är We Can Do It. We Can Do It-bilden. Mm. Som var en användes i en anti-fackföreningsdrive, tror jag, på 50-talet eller något. Det låter som det är bekant. Mm. Så. Mm. Så. Captain America of Kelly Thompson. Ja, det är läsbar, men jag tycker hon gjorde bättre ifrån sig på Batman. Mm. Och Captain Marvel av Deaconic. Också läsbar, men jag tycker det finns bättre. Så läs gärna, men prioritera lite annat. Som Tananarive, Ompappa och Polly. Ja. Och den här, och, som jag vill hinna prata om. Ja. The Talk av Darren Bell. Okej, eftersom det är en svart grabb på framsidan så misstänker jag att jag vet vad The Talk handlar om. Ja, precis. Darren Bell är en politisk cartoonist, alltså skämttecknare. Och publicerad i alla stora amerikanska dagstidningar. Ja. Och The Talk som boken handlar om, det är såklart vad det innebär att vara svart i USA. Mm. Och boken börjar med det, där han vill att hans mamma ska köpa en vattenpistol åt honom. Men hon vill inte det. Och han blir ju såklart jätteledsen. Men sen så till slut så får han en vattenpistol. Och han blir glad för den. Men också lite besviken, för den är knallgrön. Mm. Och han frågar henne varför. Han är jätteglad, men han frågar varför. Och hon förklarar varför. Att... Det beror på att folk ser annorlunda på en liten svart pojke. Ska tilläggas att hans mamma är vit. Hans mamma är vit. Så hon förklarar för honom. Ja, hur som helst, han hör det där, men han tar inte in det. Så han smiter iväg en dag med sin gröna vattenpistol och leker Luke Skywalker. För han har bestämt sig att det är ju såklart en rymdpistol. Så han justerar det. Och springer runt.
tills någon skriker medan han håller på och fyller på den i en vattenpistol. Eller i en vattenpöl. Drop the weapon. Och det är en polis, såklart. Ja. Som hotar honom, helt enkelt. Han lämnar pistolen bakom sig. Och är jätteledsen, helt enkelt, för det här. Sen så är den här boken en självbiografi om honom och hans uppväxt. Mm. Och om man till händelsevis tycker att den här inledningen med den här vattenpistolen och the talk där känns lite överdramatiserat och sånt där. Så den långa lista av rasism som han sen beskriver. Mm. Från otroligt vardagliga händelser till, till rätt enastående händelser. Ja. Ja, till slut så förstår man själv varför det här the talk är nödvändigt i Trumps Amerika, där han själv är tvungen att ge det till sin son. Mm. Som frågar vem George Floyd var. Mm. Och så vidare. Ja. Och den är alltså man blir ju beklämd. Ja. Och ja, chockad över. Alltså jag är ju inte ett dugg förvånad och tvivlar inte alls på att det stämmer, men jag har ju följt en del sådana där fall på internet. Amber, vad hon nu heter i efternamn, författare på Seth Meyers Late Night Show, tog, om det var efter Floyd, och berättade om saker hon hade råkat ut för och hennes vänner. Ja. Med poliser som liksom har handen på korven när och säger åt dem att gör inte så där. Precis. Som A, inte är olagligt. B, inte skadar någon. C, ingen vit person skulle bli stoppad för att de gjorde. Nej, nej, precis. Det finns fler sådana saker. Och det är en dag efter 11 september. Några dagar efter. Och de är i San Francisco. Nej, nu säger jag fel. De är i New York. Han och hans fru. Hur som helst. Jag hittar inte nu. Jag skulle ha lagt en lapp där. Men de ska ut på kvällen. Mm. De säger att de är i ett område där det känns tryggt. Mm. Och efter ett tag så visar det sig då såklart att det är inte tryggt. Men den otrygghet de oroas för, det var att det skulle vara poliser där. Ah. För de blir då förföljda. Han och hans flickvän som är ute och går blir observerade av ett gäng poliser. Mm. Och de gör så här saker som visar att de inte har något i händerna, håller händerna från kroppen när de går förbi dem. Alltså den där sortens händelse. Det är en sak. Sen så ännu intressantare är egentligen när han själv hamnar lite på fel sida om det. Efter 11 september så gör han en skämtteckning. En politisk skämtteckning. Där han har tecknat muslimer som ser ut som Osama bin Laden. Mm. Och den publiceras och ska vi se om jag kan hitta var den publiceras. I The Daily Call. Daily Call. Call. Mm. Daily Caller kanske. UC Berkeley i alla fall. Det spelar ingen roll. Aha, okej. Okay. Men Daily Cal, förlåt mig. California, precis. Ja, exakt. Ja. Så det kommer in en massa hatbrev till tidningen och som begär då att han ska få sparken. Men bland annat så får han ett brev från en kvinna. Så skriver att hon förstår att han inte menar någon skada. Sådär. Men att andra barn och till och med vuxna främlingar mobbar hennes son som är då sikh, inte muslim. Mm. Så hon har skärpt, men mörkhyad. Ja, precis, mörkhyad.
Och hon har sagt att han inte ska ha turban och att han grät när han såg den här skämteteckningen där han har tecknat. Den är reproducerad väldigt liten här. Får jag titta? Ja, vänta lite. Ska vi se. Och så lägger hon till att hon har tagit ifrån sonen hans vattenpistol. Mm. Och här i bilden när han sitter och tecknar den här skämteckningen som är dold. Den är tryckt så liten så den inte går att se i den här boken. Mm. Men där han själv hamnar utan alls avsikt i den här förtryckandes ställning. Va? Ja. Och det är oerhört rörande. Han själv blir så deprimerad så att han tecknar inte på lång tid av det här. Just det, det är två muslimer med skägg och turban som har hamnat i djävulens hand istället för paradiset som de pratar om att de ska hamna i. Exakt. Och han försöker svara flera gånger men han klarar inte det. Så han till slut så bara suddar han ut hennes brev helt enkelt. Och svarar inte på det. Och gråter. Och gråter. Det är vad han klarar av att göra. Han kommer ju igen från det här, men det är en jävligt det är en stark episod i boken just när han inser vad han har bidragit till. Och det är ju liksom så snyggt att om någon skrev det här i ett fictionverk så skulle det vara där satt den. Ja, precis. Och den här boken är full av det också. Han har The Talk med sin egen son. Mm. Jag tänker inte återge det. Utan jag tänker berätta om det istället. Så börjar det på ett sätt som gör att man kan tycka att det där låter kanske inte så pedagogiskt lyckat. Mm. Men till slut så blir det ju det. Va? Han griper på ett väldigt bra och förnuftigt sätt. Mm. De börjar såklart prata om vita människor som rasister och att ett antal av de här har en empatistörning. Där börjar han. Mm. Men sen så tar den här diskussionen en väldigt bra vändning. Där han använder just empati och pojkens förmåga till empati som ett verktyg till att få det att funka. Det är snyggt. Mm. Vad jag inte gillar med den här boken, det är bara en sak jag inte gillar med den här boken. Och det är textningen. Delar av den är maskintextad. Mm. Det är okej. Delar av det är inte maskintextad. Det är utan skrivet med hans egen handstil. Mm. Det är också okej. Men inget del är väldigt snyggt. Och på baksidan så har vi ett citat från Alison Bechdel som vill endorsa den här boken. Mm. Och jag tycker att de kunde kolla lite på Alison Bechdel, hur hon sköter textning i sina böcker. Check. Hon är bättre på det. Men det är en pytteliten invändning mot en alldeles ypperlig bok faktiskt. Check. The Talk. Jag såg ju några målade bilder här som visar att visst, den här är gjord i en cartoon i form. Mm. Men herre du milde, vilken skicklig konstnär han är. Ja, han är ju jätteskicklig. Det är superskickligt gjort. Och vi pratade om läsbarhet alldeles nyss. Den här är utomordentligt läsbar, bilderna. Mm. Så att han har ju ett otroligt grepp om sitt medium. Ja, sitt medium och tekniken. Det är verkligen bra. Och igen också en sån här grej. Som vi pratade om i förra avsnittet när vi pratade om Box Browns bok om Andy Kaufman. Ganska enkla teckningar, enkelt tecknade figurer är igenkänningsbara genom hela boken. Mm. Och det är också snyggt gjort. Faktiskt. Ja. Då... Darren Bell, The Talk. Yes. Den kommer antagligen att ersätta en annan bok på min seriekurs. Okej. Okay. Yes. You heard it here first. Så
du har en seriekurs? Har det på Uppsala universitet, en distanskurs. På universitetet? Minns han på universitetet, vet du. Mm. That's where the big bucks are. Eller hur? Sköt om er hörni. Vi ses om ungefär en vecka. Ha det bra. Hej då.